Okej, dags för predikan. Halleluja. Jag tänkte tala om 7 sätt att bekämpa fattigdom enligt Bibeln. Som jag har då identifierat i bibeltexterna. Och jag tänkte inte slösa tid på en introduktion, utan vi går direkt till texten. Så, Galaterbrevet 2. Galaterbrevet 2:10. Bara en sak ville de, att vi skulle tänka på de fattiga. Och det har också vindlagt mig om att göra. Så. Och som sagt, det här var något som John Wimber upprepar gång på gång. När han inte talar om andens gåvor och evangelisation så, här, så gillar han att tala om rättvisa och fattigdomsbekämpning. Och det här med att vi ska tänka på de fattiga var något som låg honom väldigt djupt om, alltså nära hjärtat. Så. Och det tänker jag, det är ett bra första steg av de mina 7 punkter hur man bekämpar fattigdom. Att tänka på de fattiga, och då är det inte bara liksom sentimentalt tänkande, utan att liksom ta reda på hur de fattiga har det, skaffa sig liksom info om hur det ser ut i världen, skaffa sig fakta. Alltså jag har ju en blogg som ni kanske vet, som heter Hela Pingsten, och där finns det så här statistik där man kan läsa hur många är det som läser vad. Och alltså en väldigt tydlig trend som jag har sett de senaste åren, att de blogginlägg som jag skriver som minst antal människor läser, det är de som handlar om humanitära katastrofer. Typ nu är det krig i Syrien, här är liksom pengarna som ni kan ge, eller liksom nu är det översvämning i Mosambik eller liksom så här. Det är väldigt få som läser. Och jag har inte riktigt fattat varför. Det kan vara att jag är väldigt dålig på att skriva de inläggen. Eller så är det att folk redan vet det där, eller jag vet inte vad. Men alltså, jag undrar liksom, det stör mig lite grann. Det finns andra saker som folk verkligen går igång på, som folk tycker är jätteintressant på min blogg. Men humanitära frågor är inte en av dem. Men jag är övertygad om att vi som kristna ska ha en humanitär passion, och passion för att rädda liv. Och att vi liksom måste intressera oss för det här mer och liksom ta reda på mer hur det ser ut i världen. För eftersom vi har ett ansvar, ett mandat från Jesus att bekämpa fattigdom, det tror jag inte det råder så mycket debatt om, liksom, så behöver vi liksom ta reda på hur det ser ut i världen. Och då, det finns väldigt mycket intressanta saker att ta reda på. Alltså det här med att diarré tar livet av fler än AIDS och malaria tillsammans. Det kanske man inte tänker på. AIDS och malaria är förfärliga sjukdomar. Men även sådana här enkla saker liksom är väldigt fruktansvärt för människor. Det är liksom tusentals som dör idag. Indien har jättemånga hungrande. Jag såg en gång någon som skrev att det finns fler undernärda i Indien än i hela Afrika. Och det är inte något man tänker kanske. För liksom, Afrika är ju lite ikon av fattigdom. Va? Medan Indien, det är ju liksom en emerging economy. Sådär, så. Det är liksom, ja. Det finns mycket, när jag då har läst mina utvecklingsstudier och när jag tar reda på mer om fattigdom, så finns det många, många sådana saker som liksom vänder upp och ner på saker och ting. Och det är liksom, ja, men tror jag är viktigt att vi liksom tar reda på hur det ser ut i världen för att liksom kunna få en bra förståelse och liksom kunna bekämpa fattigdom på ett vettigt sätt. Men det är bara första steget. Punkt 2 är att älska de fattiga. Låt oss gå till Matteus kapitel 25. Matteus 25 från vers 34 framåt. Då ska kungen säga till dem som står på hans högra sida: kom ni min faders välsignade, ta i besittning det rike som stått färdigt åt er från världens begynnelse. För jag var hungrig och ni gav mig att äta. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Jag var främling och ni tog emot mig. Jag var naken och ni klädde mig. Jag var sjuk och ni besökte mig. Jag var i fängelse och ni kom till mig. Och då ska du rättfärdiga svara: när såg vi dig hungrig och gav dig äta, eller törstig och gav dig dricka? Och när såg vi dig vara främling och tog emot dig, eller naken och klädde dig? Och när såg vi dig sjuk eller i fängelse och kom till dig? Då ska kungen svara dem: amen säger er, allt vad ni har gjort för en av dessa mina minsta bröder, det har ni gjort mot mig. Halleluja. Så, Shane Claiborne är en ganska känd kristen aktivist som har skrivit en bok som heter Den oemotståndliga revolutionen. Och när han lägger ut den här texten så pekar han på att Jesus inte säger: jag var hungrig och ni gav pengar åt någon som kunde ge mig mat. Eller: jag var sjuk och ni sa åt någon att besöka mig. Utan det handlar liksom om relationen med de utsatta. Att man själv går och besöker och liksom möter de fattiga. Va? Och det är naturligtvis inget fel att ge pengar
till organisationen som ägnar sig åt så, utan tvärtom är det väldigt effektivt. Och att ge punkt 3 som vi kommer till sen. Men det finns fortfarande en väldigt stark poäng i att vi måste lära känna de fattiga. Jag tror det är ett ganska stort problem att det finns socioekonomisk separation mellan människor. Globalt, men också lokalt. Så liksom, det är liksom en av huvudorsakerna, tror jag, att fattigdom kan existera i Sverige. Helt enkelt för att vi separerar oss ganska mycket från de här tiggarna på stan. Jag tänker, åh nej, de är i maffian, usch. Det är kanske inte så många som tänker så ordentligt. Men det finns lite den så här, de andra, och så vi lär aldrig känna dem, vi sätter oss inte ner och lyssnar på deras historier. Och sådär. Och det är ett allvarligt problem. Vi måste bygga relationer, och vi måste lära oss börja älska. Och liksom bygga vänskap med människor som är kanske utanför liksom vår umgängeskrets. Och när vi börjar älska, det är där allt börjar ske. Liksom. När teoretiska tänkandet tar reda på fakta så här. Det kommer inte bli så mycket liv av det om det inte liksom är drivet av kärlek. Förstås. Så när vi börjar älska så kommer vi känna förmodligen medlidande. Och det kan vara jobbigt. Då får vi insyn i hur de fattiga har det. Och det är liksom, ja, det tär väldigt mycket på en och så vidare. Men det är nödvändigt. Ja. För vad är det som säger att det är bättre att vi liksom blundar för att märka? Så att älska de fattiga är en annan väldigt viktig poäng. Punkt nummer 2. Och sen, punkt nummer 3. Att ge. Lukas kapitel 6, vers 30. Och sen hoppar vi till 34. Ge åt var en som ber dig. Om någon tar ifrån dig vad som är ditt, så kräv inte tillbaka. Om ni lånar åt dem som ni hoppas ska betala tillbaka, ska ni ha tack för det. Också syndare lånar åt syndare för att få tillbaka vad de lånat ut. Så, det här är ju väldigt radikalt, kan jag tycka. Ge åt var en som ber dig. Om någon tar det som är ditt, så kräver det inte tillbaka. Det liksom, det svider på individualismen ganska mycket. Va? Oj, förlåt. Lukas kapitel 6, vers 30 och 34. Yes. Nej, men det här, jag har mött ganska mycket biståndskritik i mina dagar. När jag gick på gymnasiet så skrev jag så här ett projektarbete som handlar om biståndskritik, men även biståndskritikskritik, alltså kritik mot biståndskritiken. Så då satte jag mig in i biståndskritiska argument, för det finns några människor som menar att ge bistånd då till andra länder är ganska meningslöst, därför att det bara hamnar i korrupta diktatorers fickor, eller för att inte gör någon verkan ändå, eller för att liksom på grund av olika anledningar så ger, liksom ger det inga resultat. Och det är liksom, argumenten var ofta ganska dåliga, så det finns ju poäng, eller det finns ju problem med bistånd. Men det är inte direkt ett argument för att lägga ner hela allt detta. Det finns problem på akademiska, men det är liksom inte ett tillräckligt argument för att stänga ner det. Så. Och sen, alltså, det Bibeln säger ju är ju att vi ska ge. Alltså Jesus är ju väldigt tydlig med det i de verser vi har sett. Så det går inte att komma ifrån det här att bistånd är bra. Ja. Sen kan det liksom olika former av bistånd kan ha problem, men att det som princip, att liksom att givande i sig skulle vara dåligt, det tycker inte jag stämmer överens med Bibeln. Utan vi ska ge till de fattiga. Liksom åt alla som ber oss. Och det är ju väldigt utmanande när man går på stan och går förbi våra vänner med sina pappersmuggar. Ge åt var och en som ber dig. Kan man ju, om man är osäker på pengarna kan vara, kan man ju gå in och köpa en macka varje gång. Men det kan ju bli ganska tidsödande. Va? Och då tänker jag så här, det är väldigt utmanande, men så här, vad lägger vi pengarna på istället om vi inte ger dem? Om vi är misstänksamma, liksom, kommer de här pengarna gå till bra saker?
kommer liksom de pengar som vi spenderar på oss själva gå till bra saker, va? Liksom, vi struntar i att ge till tiggaren, så går vi in på McDonald's istället. Typ. Men ni fattar. Sen tror jag att, alltså, för mig så är organisationer väldigt bra. För där vet man att det är seriöst. Liksom 90%, 95-99% av alla organisationer är väldigt bra. Och liksom man kan vara trygg med att pengarna går till bra saker och sådär. Så liksom för att lösa det här dilemmat kan man försöka, ja, men ge så mycket till organisationen istället. Så man säger, ja, hoppsan, jag är ingen kvar. Men då ska man ge en hel del. Vi är ganska rika, så det är väldigt utmanande, halleluja. Ge så mycket man kan. Sluta när du inte skulle ha mat för dig själv. Amen. Okej, punkt nummer 4. Arbeta, eller betjäna. Alltså de här biståndskritikerna som jag nämnde, de målar ofta upp bistånd i motsättning till handel. De säger att handel är mycket bättre när vi ska bekämpa fattigdom. Därför att då liksom får mottagarna liksom ett eget incentiv att liksom producera saker, och det blir inte den här passiva mentaliteten och så vidare. Och så det är bra för ekonomin, bra för vår ekonomi. Men återigen, jag tycker att det är svårt att sätta en motsatsförhållande till varann. Därför att Sverige skulle inte varit där vi har varit om vi inte ger bistånd till de sjukvårdslösa, pensionärerna och barnen. Det finns inget barn som skulle överleva utan bistånd från sina föräldrar. Så givande som princip är väldigt svårt när liksom folk argumenterar för att det ska avskaffas. För det funkar liksom inte. Men det betyder ju inte att handel och arbete kan vara bra för att bekämpa fattigdom. Det är med. Så Apostlagärningarna 20. Vers 33-34. Silver eller guld eller kläder har jag inte begärt av någon. Ni vet själva att dessa händer har sörjt för mina egna och mina följeslagares behov. Så Paulus säger helt enkelt att han har genom att arbeta själv inte varit beroende av någon annans bistånd. Så därför att han som kapabel till att arbeta liksom arbetar för att inte liksom ta emot gåvor som han tycker då ska kunna ges till de fattiga istället. Han säger i vers 35: i allt har jag visat er att ni genom att arbeta på detta sätt ska ta er an de svaga, och komma ihåg de ord som Herre Jesus själv sa: det är saligare att ge än att ta eller att få. Och det säger han ju också i ett av Timoteus breven, att den som inte vill arbeta ska inte heller äta. Och då är det viktigt att komma ihåg att det står vill där. För vissa kan ju inte arbeta för att de liksom inte har capability att göra det. Men det är fortfarande här att vi ska ha, ja, men en villighet, en önskan att tjäna andra. Och liksom söka att arbeta själva så att vi ska kunna liksom, ja, betjäna andra på det sättet. Och inte vara beroende av vi som själva. Men sen är det viktigt att, alltså, tänka igenom vad det är man arbetar med. Och liksom, om det är till nytta för människor. I Efesierbrevet 4:28 talar han detta. Det står så här: tjuven ska sluta stjäla och istället arbeta och uträtta något nytt med sina händer, så att han har något att dela med sig åt den som behöver. Så vi ska göra något nyttigt med våra händer, så att vi kan få en inkomst och dela med oss och liksom åt de som behöver. Och då liksom, ja, så det är viktigt att vi tänker igenom så här, ja, men vad är det vi jobbar med, vilka är det betjänar, så här, är det till nytta för människor och så. För det kan också vara en väldigt viktig grej i att liksom betjäna de fattiga och liksom betjäna människor överhuvudtaget. Medan liksom jag inte tror att alla jobb verkligen är till nytta för människor. Det finns skadliga jobb också. Och sen kan man ju liksom hamna på sin arbetsplats för att det finns någon jobb någon annanstans här, ja. Men fortfarande borde det vara önskan att liksom ha liksom den använda de gåvor och kallelser som Gud har gett oss till att verkligen få vara till välsignelse för människor som behöver. All right. Så det är liksom fjärde punkten, att vi ska betjäna andra
i vårt arbete. Men förstås inte bara i arbete utan även volontärmässigt kan vi ägna sig åt och vara aktivist och köra kampanjer, aktioner och sånt där roligt. Det är ju skoj. Och då kommer vi in på punkt nummer 5, vilket är befria. Och då går vi till Jesaja 58. Jesaja 58, vers 6. Detta är en fasta jag vill ha. Lossa orättfärdiga bojor, lös okets band, släpp de förtryckta fria, bryt sönder alla ok. Jag delar ditt bröd åt den hungrige, skaffar de fattiga och hemlösa en boning. Klä den nakne, var den ser honom, och dra dig inte undan för den som är ditt kött och blod. Så, när det gäller att dela sitt bröd med en hungrig och klä den nakna, det är liksom lite biståndsklyschor när man talar om fattigdomsbekämpning. Det är väldigt vanligt. Men Jesaja profeterar ju även att Gud vill att vi ska krossa orättfärdiga bojor och bryta okens band. Och där handlar det om att befria människor från förtryck och orättfärdiga strukturer som håller människor i fattigdom. Och det är något som liksom jag upptäckt mer och mer när jag har engagerat mig i dessa frågor. För från början så var jag väldigt mycket fokuserad på just mat och kläder. Men det här med strukturer, det är liksom, jag är ju engagerad i en organisation som heter Diakonia. De pratar ganska mycket om det. Flera andra biståndsorganisationer börjar också få upp ögonen för att det finns strukturer i samhällen och i världen som liksom, ja, förtrycker de fattiga. Och när man bryter dem så blir det mycket, mycket lättare för de här andra grejerna att blomma upp. Och det kan vara massa olika strukturer. Alltså det handlar om sociala strukturer, typ diskriminering och normer som gör att man, ja, men behandlar människor med lägre inkomst som mindre värda, eller människor med ett visst ursprung som mindre värda, eller kön, eller sexuell läggning, eller vad som helst. Så här, att det liksom blir diskriminerande. Och det är alltid fel. För Gud vill att vi ska älska alla människor lika mycket. Så det är viktigt att identifiera. Och sen politiska strukturer, typ diktatur är en ganska tydlig en, för då får inte folket sin vilja igenom, så då blir det mycket lättare att förtrycka folk när de inte får bestämma. Maktfördelning globalt, alltså makten ligger ju centrerad i västvärlden, i vår värld, och så, och utvecklingsländer får mycket mindre att säga till dem, och då blir det svårare för dem att utvecklas och sådär. Och sen ekonomiska strukturer, typ som såhär skulder. Utvecklingsländer har ofta jättestora skulder, så att de ibland betalar mer pengar till rika länder än vad de får. Och då är det ganska uppenbart att det är väldigt svårt för dem att ta sig ur fattigdom. Skatteflykt är en intressant grej. Det är samma sak där. Att företag, västerländska företag, investerar och tjänar pengar i utvecklingsländer, men betalar inte skatt där, utan lämnar över till någon skatteparadis i Liechtenstein eller Jersey istället. Och då så kommer ju pengarna inte utvecklingsländerna till del. Så på det sättet förlorar de massvis med pengar där också, som är större än biståndet de får. Och sen miljön är också en så här uppenbar struktur, som klimatet slår hårdast mot fattiga länder och sådär. Så att befria de fattiga från dessa orättfärdiga bojor, det är den femte punkten för att bekämpa fattigdom. Och den är väldigt viktig. Och sen, sjätte punkten. B. För mirakler som bekämpar fattigdom. Halleluja. Det är mitt specialområde. Andens kraft vill bekämpa fattigdom. Bibeln berättar om mat under. Bibeln berättar om fattiga tiggare som blir helade och kan ta sig ur tiggaren på det sättet. Och olika sådana saker. Och jag tror en hel del har hört er, eller hört mig, eller ja, berätta om när Simon Ådahl upplevde en väldigt häftig grej i Jakarta. Men jag kan dra den igen. Han var där i Indonesien för att sjunga och liksom leda lovsång och grej och, ja, spela sånger på ett jättestort bönemöte i Jakarta. Hundratusentals människor var där. Så där var han, och han var backstage. Och när han står där så går det förbi en europeisk man. Och så känner han en helig ande kommer över honom. Så han rycker tag i den här mannen och säger: du ska inte alls åka hem. Du ska inte alls åka hem. De där människorna som försöker täppa igen munnen på dig, de är inte mina tjänare. Du är min tjänare. Och du ska inte alls åka hem. Du ska tala det jag har lagt på ditt hjärta. Och den här mannen blir väldigt förvånad.
För då säger han då att han bara liksom några minuter innan hade varit på ett möte med indonesiska pastorer där. Och de hade tillrättavisat honom skarpt. För att han ville hålla seminarium på den här stora bönekonferensen om den orättfärdiga guldhandeln mellan Nederländerna och Indonesien. Han kom från Nederländerna. Och han hade sett hur det förstör miljön, hur det förtrycker fattiga människor, bryter mot mänskliga rättigheter och liksom ville gå emot det här. Men det är väl inte pastorerna, för de tjänar pengar på guldhandeln. Så de sa nej, det får du inte göra. Och då blev den här mannen otroligt nedsänkt och tänkte, då finns det ingen poäng med att jag är här, va? För det var därför jag åkte hit. Så han var otroligt nere och gick där. När Simon då rusar emot honom och säger, du ska inte alls åka hem. Utan de där är inte min tjänare, men du är min tjänare. Det är ett fattigdomsbekämpande mirakel. Det finns en kvinna som heter Corrie ten Boom. Är det någon som har talat om henne? Oh yeah. Hon nu, alltså, har haft ett fantastiskt liv. Hon hjälpte ju judar under andra världskriget och gömde dem. Och avslöjades och blev fast. Va? Så hon åkte också till ett koncentrationsläger och var tillsammans med andra där. Va? Och hon berättar om det här i en bok som heter Gömstället. Och där skriver hon om en märklig sak som hände när hon var i en cell där i koncentrationsläger. Och folk var så sjuka förstås. Va? Och de hade en liten flaska med några vitaminer eller medicin om något slag. Och det var en väldigt, väldigt liten flaska. Och den var alldeles mörk så det gick inte att se in i. Va? Men det där försökte de då liksom distribuera ut de som var absolut sjukast. Så de som var jättesjuka, de fick några droppar av den här. Men det märkliga var då, eller så, de upptäckte att de som var absolut sjuka, de blev fler och fler och fler. Det var jättemånga som blev jättesjuka där. Och de fortsatte och liksom att dela ut de här dropparna och det tog aldrig slut. Ja. Och de tänkte, nu har det tagit slut för länge sedan, men det tar aldrig slut. Ja. Och de höll på i jättelänge och den tog aldrig slut. Sen tog hon ut sig där och liksom klarade sig och kunde skriva den här boken och sådär. Det var ett mirakel, verkligen. Precis som den här änkan i första kungaboken 17. Som har den här flaskan med olja som aldrig tar slut så att hon kan överleva tillsammans med sin son. Den var i Sydafrika och träffade Esther Price i Tolly. Han har massa sådana här berättelser om fattigdomsbekämpande mirakler. Han berättade hur han åkte ut i Malawi när det var torka där i början av 2000-talet tillsammans med en vän från Australien. Och han sa att vi använde 10 000 australiensiska dollar till att ge mat till 24 distrikt. Liksom, ge mat till befolkningen där varenda dag. Så han sa att Gud multiplicerade både pengarna och maten. För det går inte ihop. 24 distrikt är väldigt stort område. Han berättade om andra matunder som han har sett i Maputo. Jag hade läst här i hans bok om när så här, ris för ungefär 8 personer räckte till 100 barn. Så jag frågade honom, kan du berätta om det här matundret i Maputo? Och han sa, well there has been 3 food multiplications in Maputo. Så han berättade ett annat. Om när de hade så här, de skulle dela kyckling till barnen. Och de hade 2000 människor där och 500 bitar kyckling. Så gav de en bit kyckling till varenda person som räckte det. Så Gud är god. Och Gud älskar förstås att bekämpa fattigdom genom dessa mirakler. Och i bön så ska vi då be om kraft att själva gå ut, men också be om kraft till de människor som är där ute och be om kraft liksom för de människor som finns i vår närhet som är fattiga, att vi ska kunna gå i andens kraft, inte bara vår egen kraft, för då kommer vi liksom inte nå de mål som vi har. Det blir väldigt jobbigt, utan vi liksom måste ha support från himlen för att liksom kunna bryta igenom på ett ännu mildare sätt. Så det var punkt 6 och punkt 7, predika evangeliet. Halleluja. Det är effektivt fattigdomsbekämpande grej. Och det är väldigt viktigt. Alltså, det blir ganska ofta så här att man ser en motsättning med evangelisation och bistånd när det gäller kristna organisationer.
Så det finns flera kristna organisationer som inte vill hålla på med evangelisation alls. Diakoni är en av dem. För att de vill vara liksom betjäna människor fysiskt. Och generalsekreteraren för diakoni är intervjuat om det där en gång. Han sa ja, men att hjälpa människor materiellt, det är en typ av evangelisation också. Men samtidigt så tror jag att det är väldigt viktigt att proklamera evangeliet i ord också. Va? Därför att det är inte farligt. Det är vad faktiskt hjälper människor. Eftersom Gud gör mirakler för att bekämpa fattigdom, så är det bara bra för människor att få tillgång till den helige andes gåvor i sitt eget liv. Och därtill så ger tron på Jesus något inget bistånd i världen kan ge, och det är evigt liv. För hur mycket vi hjälper fattiga materiellt här i världen, så kommer de lida och de kommer att dö. Så det är ofrånkomligt. Men om vi ger dem det eviga livet i Jesus, så kommer de leva ett liv fritt från fattigdom, fritt från lidande och förtryck och krig för alltid. Man proklamerar evangeliet, just nu ska vara ett bibelord på det också. Jag glömde bibelord på att be, men... Ja. Lukas kapitel 4. Väldigt bra bibelord. Jesus manifestet. Vers 18. Lukas 4. Herrens ande är över mig. Han har smort mig för att predika glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig för att ropa ut frihet för de fångna, syn för de blinda, att ge dem betryckta frihet och predika nådens år från Herren. Så här har ni mirakler, fattigdomsbekämpning och evangelisation i en salig blandning. Bokstavligt talat. Alltså vi ska proklamera blind, eller vi ska predika glädjens budskap för de fattiga. Glädjens budskap är evangeliet. Vi predikar evangeliet för de fattiga, specifikt. För Herrens ande över oss och smort oss, vi ger syn åt de blinda. Vi gör en förtryckta frihet. Så. Nå, förlåt om det gick snabbt. Jag hade så många punkter. Så är det, ja. Men, då undrar ni, hur i all världen ska vi komma ihåg dessa 7 punkter? Eller hur? Hur ska vi... Ja, YouTube. Ett bra svar. Om ni inte vill se på YouTube. Jag har lösningen. Andreas. Saturn. Ja. Jag har en dans. Jag kommer inte ihåg melodin. Just det. Ja. Det här är rätt, eller? Ja. Ja. Vi vill bekämpa fattigdom, fattigdom, fattigdom och göra det på Bibelns sätt ska det göra så här. Tänka, älska, ge och betjäna det fria, be och sist men inte minst predika. Vill du bekämpa fattigdom, fattigdom, fattigdom och göra det på Bibeln sätt ska ni göra så här. Everybody! Tänka, älska, ge och betjäna det fria, be och sist men inte minst predika. Vill du bekämpa fattigdom, fattigdom, fattigdom och göra det på Bibeln sätt ska ni göra så här. Tänka, älska, ge och betjäna, befria, be och sist men inte minst predika. Vill du bekämpa fattigdom? Ja, ni fattar. Den kan ni göra så.